upp sig. Och det är ett gäng till alltså som vill komma in och vara med på den här konserten. Så om vi kan ordna två platser till på varje rad i utkanten, så att då kan vi släppa in några till. Det går att lösa, va? Genom att ni helt enkelt flyttar ihop er så att ni fortfarande sitter bekvämt. Men... och så när det kommer in människor nu så visar det dem tydligt att här kan ni sitta. Så kör vi igång om bara en liten stund. Toppen, tack så mycket.